4, 3, 2, 1 och kör! Vänster 5 minus över litet krön 80. Höger 5 till lyft 150. Vänster 5 minus över krön 150. Det är löst här också. Vänster 6 350. Där uppe sen är det höger 5 nyper över krön 80. Sen vänster 5. Vänster 5 här till höger 5 över krön. Pass upp 150. Öppen vänster 1 i väg själv. 120. Vadå 1? Ja, öppen var nu. Krön 250. Höger 5 minus 60. Vänster 6 över krön 80. Sprätt förbi lada 100. Sprätt här förbi. Ja, fan, han var ju raka. Efter höger. Det sa du. Ja. Vänster 5 minus 80. Håll vänster över krön 30. Åh, jävlar. Ja, jag var sen. Sorry. Vänster 6 100 här. Vänster 6 i lyft. Pass upp 200. Pass upp, osynlig höger 4 plus över lyft, smalt, 200. Och sen är höger 4. Här är höger 4, är här. 80. Vänster 4 plus, 60. Höger 5 över krön, 180. Höger 5 plus förbi vägskäl, 60. Vänster 6, kinks 120. Vänster 6 här, kinks 120. Höger 4 minus halv lång, lite smalt. Till vänster 5, 60. Vänster 5 nyper något över krön, 60. Höger 6, 250. Litet krön, 60. Vänster 5 minus halv lång 150. Vänster 5. Vänster 5 minus halv lång 150. Och sen vänster 4 minus 120. Och sen höger 5 minus i krön nyper något halv lång 100. Krön 60. Höger 5 60. Vänster 5 plus 120. Höger 5 plus till krön. Pass upp till vänster 4 minus. Öppnar halv lång. Fan vad snabbt. Till, ja, till krön 60. Höger 4 nyper något ner över krön 150. Höger 4 bakom lada extra lång. Nyper 2 plus. Nyper 2 plus här bakom. Förbi vägskäl, trångt, krön 100. Här nyper, den var lång som fan. Höger 5 minus över krön, 100. Vänster 3, 100. Litet krön till vänster 6, 60. Håll höger över litet krön till vänster 5. Pass upp över lyft 40. Lyft 80. Ja, bra. Sorry. Vänster 4 minus. Håll in över krön. Till höger 4 minus 60. Höger 4 plus till vänster 6 150. Vänster 3 över krön förbi vägskäl 40. Höger 5 över lyft 120. Vänster 5 plus 80. Höger 5 minus. Pass upp till vänster 1 i vägskäl. Smalt 100. Vänster 1 här uppe. Smalt. Lyft
40, vänster 5 minus 120. Pass upp, osynlig vänster 1 i vägskäl, trångt 100 här. Vi går in på det dåliga. Oh, jävlar vad det är. Ja, precis. Håll igen här, det var ingen hasklås. Hornhåll höger här. Till krön 80. Jävlar vad dåligt. Det här kommer ju bli kul att tävla på. Plocka svamp här ute eller? Höger 2 plus här nere, 80. Det här var ju inte rock'n'roll åker på det. Du vill inte tävla här. Fy fan. Ta i här inne. Vänster 2 har vi här, 30. Vänster 5 minus ner till höger 2, öppnar och nyper minus smalt 50. Smalt, det är ännu smalare än det här. Ja, det är väl att höger 2 var smalt. Ja. Men så är det tyvärr själv kan jag tänka mig. Ja, precis. Så. Vänster 5 minus nyper något här borta. Till höger 4 minus 100. Höger 5, nyper 4 över krön, öppnar och nyper något, 30, vänster 4, till mål, 50, höger 4 minus, vänster 4 till mål,